Varsågod. Tack. Jättegärna, inte längre än 3-4 minuter. Jag ska försöka hålla mig kort. Jo, hej allihopa. De flesta känner igen mig. Jag ser det. Jag heter Ferenc Sarce, jag är jurist på advokatfirman Salmi & Partners. Jag är deras ansvarig i Göteborg. Kortfattat, så jag har jobbat på Migrationsverket tidigare. Jag jobbar som tolk. Och så sen har jag bytt sida och försöker hjälpa asylsökande i stort sett. Det är min specialitet. Jag har lyssnat på alla dessa deltagare. Alla säger fina ord. Vissa har lyft fram jätteviktiga juridiska termer som framgår av utlänningslagen som ligger till grund för att man ska kunna få stanna i Sverige. Jag tänkte kritisera först den här tillfälliga lagen. Den här tillfälliga lagen var för att de flesta som har varit här vistas under lång period i Sverige skulle få stanna här. Tyvärr, tillämpningen i praktiken blev allt annorlunda. Man har tillämpat den lagen felaktigt. Att ni, de flesta, sitter här efter 8 års tid beror på att Migrationsverkets handläggarna har tolkat den tillfälliga lagen felaktigt. Om de hade följt de principer som fastställdes i förarbetena till den tillfälliga lagen hade de flesta av er som sitter här idag fått uppehållstillstånd. Det är jättestort problem med tillämpningen, tyvärr. Och det är därför jag personligen tycker att Migrationsverket och politikerna, lagstiftarna, bör ge en ny möjlighet till alla som har varit här i mer än 8 år. Det är inte mänskligt. Det är inte mänskligt att se er lida. För jag tror inte att det finns en enda människa som skulle kämpa för att stanna i Sverige i 8 år. Och det finns folk som jag känner har varit här 12 år, 13 år. Vad är det som säger att svensk asylpolitik är human? Vem skulle frivilligt med vilja kämpa, leva gömd i 13 år om man inte behöver hjälp? Det är inte korrekt det man gör i Sverige. Om jag går in på de här vissa begreppen som lyftes fram av henne, särskilt för sig med Maria. Magdalena. Jag tyckte att hon pratade så fint om de här termerna. De flesta av er kommer till mig och säger hjälp mig. Okej, jag försöker på bästa sätt, efter bästa förmåga, hjälpa er. Men det finns lagar som begränsar min förmåga. Till exempel det här med att synnerligen ömmande omständigheter. Ärligt talat, vad har man tänkt på det här? Alltså jag har jobbat i flera år med asylärenden. Och då funderar jag på vem har fått uppehållstillstånd på grund av synnerligen ömmande omständigheter. Vad är procenten som har fått det här? Om vi säger att det är 10 000 som försöker visa att de behöver uppehållstillstånd på grund av synnerligen ömmande omständigheter. Jag tror att kanske 2% av dem får det här. För det finns ingen möjlighet att få fram. Vad finns det? Långa vistelsetiden för vuxna, det är obetydligt. Alltså, det spelar ingen roll som vuxen om du har varit här i 10 år eller 20 år. Det räknas inte. Och så säger man principen om barnets bästa. Ärligt talat, jag har lyft fram principen om barnets bästa i de flesta riktiga, viktiga ärenden, barnfamiljeärenden. Men de säger att vi har beaktat, men det är inte tillräckligt. Och då varför skriver man detta i lagen? Principen om barnets bästa ska beaktas om man inte bryr sig om barnen. Så sjukdomstillståndet. Alltså jag har folk som verkligen är sjuka. Jag visar för verket med intyg, med utlåtande. Men de säger att det är så att när lagstiftarna har skrivit den här paragrafen så menade de att om man kan skicka er med ambulans till era länder, då är det okej. Då är det ingenting att beakta. Så vilken humanpolitik pratar vi om vi ska skicka folk med ambulans till sina länder? Och så varför ska man prata om hälsotillståndet? Så det finns många, många brister i lagstiftningen och tillämpningen som jag skulle vilja ta upp. Men tyvärr, jag har inte tid.
Det viktigaste är att jag hoppas att de som sitter här har möjlighet att påverka lagstiftningen i framtiden. Kan se de här bristerna och se till att ni får en rättvis asylprövning i Sverige.